Vi kommer att dela den här studien i chatten. Så ni som vill, är intresserade av att läsa den kan göra det i efterhand också om ni vill göra det. Och jag heter Linnea Bergman och har då haft förmånen att vara involverad från vår sida på Håll Sverige Rent här. Och alldeles strax så ska ni också få träffa de andra samarbetspartnerna. Superkul med ett stort intresse. Det är faktiskt många deltagare här idag från lite olika organisationer. Vi har kommuner med, branschorganisationer och andra intresseorganisationer som är verksamma i skärgården och andra platser. Så jätteroligt. Ni får välja om ni vill ha kameran på eller av. Det är trevligt att se er, men några av er kanske också sitter och äter lunch. Så det kanske är därför ni är, inte har någon kamera på. Men däremot så får ni ju jättegärna då muta er. Vi ska också säga att vi spelar in idag. Det är några som har kontaktat oss och frågat om vi kan göra det som inte kunde vara med men som jättegärna tar del av det här i efterhand så att vi spelar in. Om ni har några frågor så får ni jättegärna ställa dem i chatten så plockas de upp då av mina kollegor Mikael och Joakim och så besvarar vi dem i slutet. Eller spar frågan så kan ni liksom ställa dem direkt då under den här frågestunden. Ja, det var nog det jag ville säga. Då tycker jag att vi kör igång. Det droppar fortfarande in lite folk här. Ni är varmt välkomna, ni som precis kom hit. Det här samarbetet då är ju en gemensam satsning för en ökad pantinsamling och en minskad nedskräpning mellan oss aktörer som ni ser här. Och jag har också med mig här Olivia från Coca-Cola och Stefan från KSS. Så jag tänkte börja med att fråga dig Olivia, vill du berätta lite om varför, ja, hur kommer det sig att ni går in i den här satsningen tillsammans med oss? Ja, men tack, absolut. Först och främst hej och varmt välkomna. Jag kan bara hålla med Linnea där, jättekul att se så många anslutna. Olivia Walls heter jag och är en av dem som jobbar med hållbarhet inom Coca-Cola Sverige. Och hos Coca-Cola så är hållbarhet kärnan i allt vi gör och någonting vi jobbar aktivt med ut med hela vår värdekedja men också ut med hela vår produktcykel. För insamling är en viktig del. Inledningsvis tycker jag också att det är viktigt att poängtera att Sverige har idag en hög insamlingsgrad. Någonting vi ska vara väldigt stolta över men också tack vare ett fint och väletablerat insamlingssystem. Men vi kan ju tillsammans bli ännu bättre och speciellt när vi är på språng, som till exempel i skärgården. När det kommer till insamling så har Coca-Cola globalt ett mål att varje såld förpackning ska samlas in innan 2030. Och det här är en viktig del i vår resa att minska våra klimatavtryck, minska nedskräpningen men också bidra till en cirkulärt materialflöde. Därför samarbetar vi också med Returpack och kunder över hela Sverige för att underlätta för våra konsumenter att samla in sina tomma dryckesförpackningar. Och när jag säger kunder i det här sammanhanget så menar jag alla egentligen försäljningsställen som säljer våra drycker. Allt ifrån dagligvaruhandeln till kiosker, kaféer, nöjesparker. Och för de kunder då som inte är anslutna till Returpacks insamlingssystem via till exempel ett pantrum så erbjuder vi möjligheten till ett insamlingskärl som ett verktyg för att alla förpackningar ska komma in. Och vi är nu jätteglada att ingå ett fördjupat samarbete med Håll Sverige Rent och KSSS i den gemensamma ambitionen om en skräpfri värld som nu har inletts med en gemensam och ökad kunskapsinhämtning på området som vi gärna vill dela med er idag. Jättekul att få göra det här ihop. Tack Olivia. Ja, vad bra. Tack så mycket Olivia. Fantastiskt kul att också vara med på detta, den här resan. Jag representerar då Kungliga Svenska Tegelsällskapet KSSS som grundades 1830. Och numera är världens största tegelsällskap med 6000 medlemmar, varav 2500 juniorer, vilket vi är mycket stolta över. Andra saker vi är just stolta över är ju vår ungdomsverksamhet som är väldigt omfattande med 800 barn och ungdomar som får möjlighet att gå på våra läger varje sommar. Och därmed är vi ju Sveriges största lägerarrangör också. Vi är också stolta kan jag säga över våra OS-medaljer. Vi har ju senast i somras då ytterligare 2 medaljer att lägga till skaran utav de tidigare 17. Så det är vi extremt stolta över.
När det gäller våra evenemang och våra hamnar så har vi ungefär 10 000-tals besökare varje sommar i våra hamnar och på våra evenemang. Och med gästhamnar i Saltsjöbaden, på Lökholmen, Telegrafholmen och framförallt Sandhamn så är vi ju Stockholmsregionens största gästhamnsoperatör. Och under ledning av Sigurd Gustafsson som också är med på mötet här, kan ställa frågor till honom också. Hej Sigge. Så är det ju också så att vi gör ju mycket insatser just kring havet. För havet är ju våran arena. Det är ju vi ser ju det dagligen, precis som ni. Hur det blir plaster i havet och nedskräpning på olika sätt. Och där har vi ju möjlighet att påverka och göra skillnad. Och därför har vi ett naturligt engagemang kring detta. Vi har samlat pant egentligen i skärgården sedan pantsystemet uppfanns. När man kunde få några kronor så sprang ju barn och ungdomar och samlade in pant på öar. För att det var då liksom nu ett problem att hitta pantställen. Men just det här samarbetet tillsammans med Coca-Cola och Returpack så samlar vi in ungefär 50 000 förpackningar varje sommar ute i skärgården. Och med det vill jag lämna över ordet till Linnea igen. Tack! Tack så jättemycket för det. Jag kan bara säga någonting kort om oss på Håll Sverige Rent också. Att vi har ju vårt största fokus på skräpet och har ju uppdrag att påverka attityder och beteende så vi får en minskad nedskräpning som följd. Och vår vision är ju att ingen skräpar ner och dit kommer vi liksom aldrig nå på egen hand utan så här behöver vi ju verkligen kroka arm med fler så som vi har gjort här med Coca-Cola och KSSS men också på andra platser i Sverige. Ja, men då tänkte vi komma in på det som vi är här för idag, då, den här studien som vi har gjort. Och i skärgården, precis som många andra populära turistdestinationer, så finns det ju generellt utmaningar med avfallshanteringen. Systemen kan vara underdimensionerade och kanske inte helt designade då för att kunna hantera avfall från de miljontals besökare som exempelvis tar sig ut till Stockholms skärgård varje sommar. Och för att öka återvinning av burkar och flaskor så behöver vi åstadkomma förändrade beteenden. Och vi, precis som Olivia sa här, har ju med den här studien då velat öka kunskapen om vad det är som orsakar problematiska beteenden i skärgårdsmiljö som då hindrar att förpackningar lämnas till pantsystemet. Så vi har gjort en beteendestudie med Sandhamn som bas. Sandhamn ligger ju på en av de mest välbesökta öarna ute i den yttersta delen av Stockholms skärgård. Och trots att det då finns en betydande insamling som Stefan nämner här så finns det också potential för förbättringar. Vi har också velat ta fram då rekommendationer om vilka åtgärder som kan då främja ett önskat beteende som på sikt då kan bidra till en ökad insamling och minskad nedskräpning, inte bara på Sandhamn utan också i skärgården i stort. Vi har gjort fältbesök under sommaren och de genomfördes på Sandhamn men också närliggande öar. Vi har också intervjuat vid färjeläget i centrala Stockholm och i Stavsnäs och det här gjordes under juni och juli av oss på Håll Sverige Rent och Nordic Behavior Group. Och vi har också med oss Niklas Laning idag som kommer berätta lite mer om resultaten här alldeles strax. Och det vi gjorde var att kartlägga den liksom befintliga avfallsinfrastrukturen men också att undersöka då de hinder som besökare upplever när det kommer till att göra sig av med sitt avfall på ett bra sätt då. Men med kanske ett extra fokus då på burkar och flaskor. 42 personer har intervjuats och det är både svenska och internationella turister. Men även personer som både bor och arbetar och verkar på Sandhamn har också då deltagit i intervjuer. Sen har vi också haft flera samtal med olika aktörer som är centrala för en fungerande avfallshantering på Sandhamn och i annan skärgårdsmiljö. Oj, nu hoppar jag fram väldigt snabbt här. Ja, då skulle vi vilja presentera några av de resultat och lärdomar som vi har tagit med oss efter sommarens fältstudier. Och efter att ha genomfört det här så har vi liksom identifierat tre områden som vi ser att man kan arbeta vidare med för att, då att främja en ökad insamling. Och det är oönskade beteenden, begränsad och spretig infrastruktur och skrymmande, kostsam och tidskrävande efterhantering.
Och här vill vi ju verkligen lyfta att vi är medvetna om att vi inte är först ut med att peka på de här utmaningarna som finns kopplat till avfallshantering och insamling i skärgården. Det är ju väldigt många aktörer utanför oss som ingår i den här samarbetskonstellationen som är väldigt engagerade och arbetar aktivt med den här frågan. Inte minst Returpakt då, som driver det här rikstäckande pantsystemet för dryckesförpackningar. Ja, men då vill jag hälsa Niklas Laninge från Nordic Behavior Group välkommen. Och du kommer att berätta om olika hinder här som förklarar varför det är svårt att göra rätt i skärgården. Jajamensan, tack så mycket Linnea. Ja, vi kastar oss rakt in. Linnea, jag ska se om jag tror att jag kan kontrollera dina slides härifrån. Vi testar. Det funkar. Internet, va? Otroligt, otroligt. Jag tror att det får funka bara för dig, så att jag får nog klicka ja, ja, men precis. Få inte för er någonting, ni. Det är 50 personer här. Ja. Jag tror att jag klickar, för att jag tror att det är bara du som ser när du klickar vidare. Åh, tusan. Okej, okay, ja, men då så klickar vi fram till metoden. Ja. Ah, gud. Kan landa en raket från rymden, men vi kan inte fjärrstyra slides. Alltså, gud, vad har vi gjort? Hur som helst. Superkul att få vara med här. Och det här var ju ett roligt projekt. Nästan som alla projekt man gör med Håll Sverige rent. Men jag menar, det säger sig självt, om vi ska intervjua folk i skärgårdsmiljö på sommaren, så tror jag att alla fattar att det var ett rätt trevligt uppdrag. Linnea gick ju igenom underlaget jättefint. Bara lite kort hur sådana psykologer som jag själv ser på när vi ska liksom filtrera sånt underlag. För det som är det intressanta är ju såklart, vad säger det här oss om människors benägenhet att göra rätt. Alltså att göra sig av med sina förpackningar, sin pant på korrekt sätt. Och då har vi en liten lins med oss. Och den linsen är inte komplicerad, så nu kan ni den. Vi vill se, har målgruppen, i det här fallet då turister ute på Sandhamn, har de förmåga att kunna göra sig av med sina förpackningar på rätt sätt? Finns de i en miljö som faktiskt gör det möjligt att göra sig av med sin pant på rätt sätt? Och är de motiverade? Så det är de tre sakerna vi vill undersöka. Och när vi då filtrerar igenom massa intervjuunderlag, lite forskning, tidigare forskning också, så landar vi i ett par slutsatser, ett par hinder. Så jag tänkte ta de hindren nu som kopplar till beteenden. Så då kan vi hoppa vidare till nästa slide, Linnea. Jag har hoppat vidare. Ja, vad konstigt. Okej, då är det inte jag som säger. Ja, men intressant. Gud, synkronisera med presentatör. Så det där, intressant. Så, nu är det synkroniserat. Yes, det första hindret och lite som Linnea sa, alltså det här är frågor som undersöks tidigare, men det är säkert också hinder som alla ni som har turistat på olika turistdestinationer i eller utanför Sverige känner igen. Ett sånt väldigt närvarande hinder som vi ser är ju, vi kallar för lättja och ouppmärksamhet, och det är helt enkelt så att när man är i den här miljön, man kanske är i en semestermiljö, så är man lite mindre ouppmärksam. Så till exempel om man stöter på kärl som är fulla, då kanske man väljer att parkera sina pantburkar bredvid det. Sen en jätteintressant sak, och det här har vi sett tidigare också, när vi tittar på nedskräpning i serveringsmiljö, så ser vi att ja, men det här med lättja och ouppmärksamhet, det är lite extra närvarande såklart under stora högtider, stora fester. Vi närvarade ju under Gotland runt, starten med Gotland runt. Typiskt sånt stort tillfälle då, ja, men det kanske dricks lite, men det är framförallt väldigt mycket folk. Och då är det ju extra problematiskt eftersom folk är lite mindre ouppmärksamma. Så Linnea, vi har ju två lite roliga citat som fångar det här ganska bra. Så har vi ju ett från ägaren på Tempo som pratar om det här med blandat avfall. Och det ser vi också i våra observationsstudier också när vi ger oss in och tittar i kärlen. När vi står vid återvinningsstationen nere vid hamnen på Sandhamn, så ser vi att amen, det är mycket blandat avfall. Och det kan säkerligen ha lite med lätt uppmärksamhet, men det har säkert lite med andra saker att göra också, vilket vi kommer till senare. Men det är mycket blandat avfall. Och sen då är det en jätteärlig pappa här som bara beskriver att det är mycket fest på Sandhamn, och då är det ju inte konstigt att folk skräpar ner när de är onyktra. Vi känner igen det. Samma sak gator och torg om vi tittar på fastlandet, när det dricks så röks det och snusas, och då är det lätt att det hamnar på marken. Lättja och ouppmärksamhet är en central del. Det andra är ju då, och vi har här inom citat, för det här är när folk beskriver, varför tror du att andra skräpar ner? Jo, men då säger man att jo, men folk blir lite latare på semestern.
Det är lite skärgårdskultur, att man blir lite latare. Och det här hör vi gång på gång på gång. Och det fina är ju att det här har man också hört när man gör forskningsstudier på nedskräpning, just när man tittar på nedskräpning under semestern. Och det intressanta att ta med sig från just den biten, det är att det finns absolut forskning som stödjer att vi till exempel är bättre på att återvinna hemma jämfört vad vi är när vi är på semester. Men att anledningen skulle vara någon sorts liksom lättja och lathet, det stärks inte i forskningen. Utan det man snarare ser i forskningen som en faktor till att folk då kanske skräpar ner lite mer och återvinner lite mindre på semester, är för att de befinner sig i en ny kontext. Det är ny infrastruktur, det kanske är en sämre infrastruktur. Man kanske inte har samma kärl som man har hemma. Och när det är sämre möjligheter att göra rätt, ja, men då blir det lite svårare. Men det skulle nog inte riktigt handla, det är liksom inte det här att vi är slappa och lata på semestern. Men det är en förklaringsmodell som många ger när de förklarar andras beteenden. Och sen som en liten asterisk på det, så är det ju såklart att de säger att nej, men det är inte någonting som drabbar just mig. Jag är minsann inte lat på semestern. Och de där anomalierna är ju ganska vanliga. Man förklarar vad andra gör för att de är lata, men man själv drabbas inte av det. Vi kan gå vidare. Ja, den här är ju superduper spännande. Vi har ju pratat med massa olika typer av besökare. Dagsturister som kommer in med någon av färjebåtarna från Stavsnäs eller från Nybrokajen. Eller folk som har seglat i Sandhamn. Men vi ser både när vi pratar med dem och när vi pratar med folk som arbetar på Sandhamn, så ser vi att men folk kommer till ön med förväntningar på att här ska det funka som man gör hemma. Vilket ju knyter ganska väl in till den forskningen jag citerade alldeles nyss. Alltså man tror att det ska vara lika lätt som det är på hemmaplan. Men förutsättningarna, speciellt på en ö långt ut i liksom, längst ut i skärgården, förutsättningarna är ju annorlunda. Man har samma förväntningar på sig, man har förväntningar att man ska kunna agera på samma sätt. Men det går inte. Och då blir det en liten mismatch mellan hur folk tror att de ska agera och vad de har för möjlighet att faktiskt göra. Ganska trevligt, vi pratar med många fast permanentboende ute på Sandhamn. Ja, de är ju väldigt tydliga med att folk kan inte komma hit och ha samma förväntning på servicen som de har på servicen på fastlandet. Något som också Värmdö kommun, som ju är den kommun som Sandhamn finns inom, de bekräftar samma sak. Kan inte ha samma förväntningar på vad vi ska, vilken service vi ska ha på ön som vi har med våra boende på fastland. Då kan vi gå vidare. Så. Och sen då som sista hinder som vi har upptäckt här när det kommer till att få den här positiva beteendeförändringen. Jo, men det är ju att vi ser att det saknas bra information om vad faktiskt önskat beteende är. Det finns mycket information på Sandhamn. Vi ska visa en liten exposé alldeles strax. Men folk vet inte riktigt hur man ska göra rätt. Vart ska man lämna sin pant? Kan man panta den? Okej, på Tempo. Det finns kärl från KSSS. Det finns annan information. Det finns sopstationer om man tänker promenaden ner mot Troville. För ni som är bekanta med Sandhamn. Där finns en sopstation för campingturist bland annat. Där kan man inte panta. Man kan inte panta på Fläskberget. En populär, groteskt namn i ärlighetens namn. En populär baddestination. Det finns inte tillgänglighet och det finns massa olika typer av budskap. Så till exempel så har vi ju då från våra turister som kommer från utlandet. De letar runt, de vill lära sig om hur man gör rätt, de måste fråga runt. Vi har sommarjobbare som också blir lite ofrivilliga informationsvärdar. För många kommer till dem och frågar. Men det finns som sagt mycket information, så bara ett litet axplock av vad det finns för information. Och just bilden nere till vänster här, det är ju med en restavfallsbehållare vid Stavsnäs. Där det också finns förpackningsstationer. Men där är ju informationen bortskavd sedan flera år tillbaka. Det finns information om vattenbristen på ön och hur man ska agera då. Det finns gästhamnsregler. Och så finns det lite andra budskap från ideella organisationer. Det finns mycket och lite kommunikation från kommunen såklart också. Men det spretar lite och jag som psykolog saknar den där tydliga uppmaningen. Så här, vad är det man ska göra för att göra rätt med sina förpackningar och med sin pant? Så det är kort om beteendehinderna vi har sett. Ja, tack så jättemycket Niklas. Du nämnde här just den här begränsade och spretiga infrastrukturen då, som är vår nästa liksom utmaning som vi pekade ut. Då. Och
Det vi kan se är ju att infrastrukturen för avfallshanteringen är begränsad och spridd, och det här kan ju leda då till både felsortering och nedskräpning. Insamlingssystemet är inte heller kanske dimensionerat då för de antal pantförpackningar som konsumeras under hög säsong. Och det här är ju inte en utmaning som är liksom isolerad till Sandhamn eller Stockholms skärgård, utan det finns ju andra platser som också upplever ett högt besökstryck som säkert kan relatera till det här. Och det saknas också tydlig information vid vissa kärl, och långt ifrån alla platser erbjuder då kärl för olika typer av avfall. Så det finns liksom olika förutsättningar på ön var man befinner sig. Vi gjorde ju då som sagt den här kartläggningen över den befintliga avfallsinfrastrukturen. Så det ni ser här är liksom prickar och nummer. Det är papperskorgar, andra avfallskärl och pantkärl. Vi har också markerat platser och gångstråk där mycket folk rör sig. Och så har vi tagit foton och dokumenterat då vilken information som ges på de här platserna. Så ni som vill dyka ner i rapporten sen, där finns också en länk till den här kartan där ni kan gå in och kika på liksom bilder och det när ni klickar på de här olika punkterna. Och kommunen tillhandahåller ju en sopgård i Sandhamns hamnområde som sköts av en lokal entreprenör. Och här kan både öbor och besökare då lämna sitt hushållsavfall. Men det finns även möjlighet att återvinna då glas, plast, metall och batterier. Och som Stefan sa så har ju KSSS under flera år arbetat aktivt för att samla in då burkar och flaskor via de här pantkärlen. Både på Sandhamn då, i gästhamnen där, och på deras gästhamnar i närliggande öar. Och det här har gjorts i ett samarbete med både Coca-Cola och Returpack. Så de blåa och svarta prickarna som ni ser här vid de rosa markerade områdena, det är olika pantkärl. Så det finns en hel del utplacerade där. Och KSSS har också samlat in då mellan 30 och 50 000 burkar och flaskor per år mellan 2019 och 2023. Det finns också lite andra kärl för pant vid serveringsställen samt en pantmaskin vid livsmedelsbutiken. Och den maskinen tog då emot 120 000 burkar och flaskor under förra året. Så det finns då en betydande insamling på ön, men det är också långt ifrån allt som samlas in. Och under våra besök som vi gjorde så såg vi att det var väldigt mycket pantförpackningar som faktiskt slängdes då i metall- och plaståtervinningen vid sopgården. Många flaskor och burkar åkte också ner i besökarnas liksom soppåse som sedan hamnade i restavfallet. Så vi tittade faktiskt ner i de här containerna vid alla de besöken som vi gjorde. Och då ser vi ju liksom här som ett exempel att det är väldigt, här är just metallåtervinningen som vi har tagit ett foto på. Och det är väldigt mycket burkar där som skulle kunna pantats istället. Och att det här är ett liksom stort problem eller ett omfattande problem, det är ju också någonting som har bekräftats då av den personalen som jobbar på sopgården. Och är det så att mycket pantförpackningar av plast och metall hamnar i de här containerna, så gör ju det att de också lättare blir överfulla. Så det blir ju ett problem liksom för den här återvinningen också. Vi noterade också här att det saknas liksom information vid de här kärlen om var pantförpackningar bör hamna och att de inte hör hemma här. Sen har vi också sett att pantförpackningar hamnar i olika papperskorgar. Vi gick och lyfte på alla papperskorgar, tror jag, på ön för att kika ner dem hur det såg ut. Det finns ju då flera då välbesökta platser där också, som Niklas nämnde, som saknar pantkärl, såsom vid badplatsen i det här Fläskberget då. Och det gör ju då att besökare slänger sin pant i det avfallskärl som faktiskt finns tillgängligt på platsen. Sen har vi då den tredje utmaning då. För insamling, lagring och transport av skrymmande säckar är både kostsamt och kan i vissa fall också då kosta mer än vad som täcks av panten. Och KSSS pantkärl som är utplacerade, de är ju väldigt uppskattade och välanvända. Men det är inte alltid bara burkar och flaskor som hamnar i de här kärlen. Så KSSS liksom personal och de som arbetar i hamnen lägger ju mycket tid på att rensa ut då annat skräp vid eftersortering. Sen finns det också utmaningar med att transportera panten från skärgården. Det är inte alltid liksom kostnads- eller miljömässigt effektivt.
Det finns ju insamlingsiglos som är placerade vid olika gästhamnar, men det är på fastlandet och inte i yttersta skärgården. Sen har vi då ytterligare en parameter då med de här skrymmande säckarna. För att det är ju väldigt stora säckar som behöver transporteras eftersom att pantförpackningarna inte kan komprimeras. Utan den här streckkoden som finns på pantburken behöver ju burken eller flaskan behöver helt enkelt vara intakt för att det ska kunna räkna panten. Och i mer urbana områden så fyller ju liksom pantletare luckorna med liksom och bärgar pant som kanske har hamnat i restavfall eller i olika pantrör. Så systemet förlitar sig ju kanske då delvis på de här personerna som sköter då insamling och lokaltransport. Och de här, vad ska man säga, traditionella pantletarna ser man inte så mycket ute i skärgården och på Sandhamn. Men däremot så har ju barn och unga setts fiska upp liksom från återvinningen vid sopgården. Och för att insamlingen och panten ute på öarna i skärgården ska fungera så är ju lokala aktörers arbete väldigt viktigt. Så som då KSSS, Skärgårdsstiftelsen, Sjöräddningssällskapet och olika hembygdsföreningar som exempel. Och utifrån den här kartläggningen och analysen som vi gjorde från sommarens fältstudier så har vi också tagit fram ett gäng rekommendationer. Och det här är inte några färdiga åtgärder som vi presenterar utan det kan mer ses som liksom olika inriktningar att liksom utforska vidare. Ja, då lämnar jag över till dig igen, Niklas. Tack Linnea. Jag höll på att säga fina bilder, men de är ju väldigt fina för de är väldigt informationsrika de här bilderna. Och jag vill bara säga kul kuriosa är ju att den här plaståtervinningsstationen som ni såg, den bilden är alltså tagen klockan runt 10 på morgonen samma dag som Gotland runt skulle gå av stapeln. Det vill säga extremt högt söktryck och som ni såg den var redan full. Och det är ju inte så att kommunen kommer ut och gör en extra tömning eller sånt skrymmande. Så plasten var full redan på morgonen för en av de liksom största och kanske i och för sig första också högtidshelgerna ute på Sandhamn. Så bara lite intressant sak. Den här blåa saken som såg ut som en pulka, det var ju garanterat inte en förpackning som någon hade tryckt in där. Jaja, hur som helst. Lite kort om hur vi tänker när vi ska skapa den här typen av beteendeinformerade lösningar. Så bara några punkter som vi kan klicka upp. Där, tack. För det är ju så att har man gjort ett sådant här gediget kunskapsarbete, kartlagt, sorterat hinder, pratat med folk, då vill vi ju göra någonting som adresserar de hinderna. Och det är en väldigt viktig sak att hålla liksom reda på när vi ska försöka förändra folks beteenden. Att vi skapar effektiva insatser när vi vet vad vi vill påverka, i det här fallet då insamling av pant, men också hur vi kan påverka det. Och då går vi tillbaka till våra hinder. Alltså vad är det som besökare säger hindrar dem? För då måste vi ju se till att våra lösningar adressera de hindren. Annars kommer det inte bli någon effekt. Samtidigt så lever vi i en verklighet där resurser är ändliga. Så man måste ju också ta hänsyn till förutsättningar som finns. Det går ju till exempel inte att liksom peppra loss med massa kärl ute på Sandhamn. Skaffa ännu större förpackningsåtervinningsstationer. Göra ännu fler tömningar. Jag menar vi lever i underbegränsningar. Så det måste man ta hänsyn till. Men man vill ju ändå ha en hypotes. För vad det är som är problemet och vad som skulle kunna få bort problemet. Så det är bara en liten bakgrundssak som är bra att hålla i huvudet nu när jag går igenom våra rekommendationer. Och då kan vi börja med den första. Som är lite mer av ett kommunikativt budskap. Och det har knutit an till det här faktum att det är lite speciella förutsättningar. På Sandhamn men också på många turistdestinationer. Jag tycker mig se minst en person som jag känner igen som jobbar med vandringsleder här bland deltagarna. Jag menar, även där är det lite speciella situationer. Så här ser vi framför oss att skulle man kunna etablera en ny typ av det vi psykologer kallar för mental modell. Alltså hur beter man sig just i den här kontexten? Jo, man tar hand om sitt avfall. Man tar gärna med sig sitt avfall tillbaka. Kanske till sin hemhamn eller till Stavsnäs där det finns bra infrastruktur för förpackningsåtervinning och förpantning och så vidare. Så uttrycka och förstärka skillnaden mellan hur det är på fastlandet och hur man beter sig där och hur man beter sig på skärgården, ute i skärgården. Och då gärna med ett sånt här inkluderande budskap som säger att vi hjälps åt. För annars klarar det inte det här systemet så som vi beter oss idag.
Så det är vår ena sak vi gärna skulle vilja utforska i framtiden. Vår andra sak är en lite mer etablerad lösning. Och det är alltid kul när man kan hitta hinder som har lösts i andra kontexter. Sorteringspåse. Vi pratade om blandat avfall. Vi pratade om att saker åker ner i papperskorgarna. Burkar åker ner i papperskorgarna. Ser man till strukturen i många segelbåtar eller motorbåtar, så är det ju kanske inte så konstigt att det inte ser likadant ut som det gör under diskbänken hos oss, där vi har olika fraktioner. Så här skulle kanske en sorteringspåse som då anpassar sig kanske specifikt för folk som just turistar med båt. Alltså en påse där man faktiskt kan sortera på förhand. Vi vet att det är jätteeffektivt när det gäller materialåtervinning i hemmen. Har man bra infrastruktur vid diskbänken, ja men då hamnar rätt saker i rätt kärl. Det fina med sådana här påsar också är ju att när man delar ut dem, kanske i samband med att man anländer, kanske i samband med att man sätter sig på någon av Vaxholmsbåtarna ut, så blir ju påsen också en fin informationsbärare. Där man återigen påminner om att nu ger du in i en kontext som är lite annorlunda jämfört med hemma. Och här har vi ett stöd för dig som faktiskt skulle kunna göra det lite lättare att göra rätt. Och det här är ju som sagt ett beprövat koncept. Så var två jättefina exempel på hur sorteringspåsar har tillämpats, som vi går vidare till den. Så där har vi den, ja. Så det ena är ju en håll sig rent innovation. Sorteringspåsen som, eller soppåsen som man använder på vandringsleder, sitter ju vid ett par vandringsleder runt omkring i Sverige, som också då återigen en fin informationsbärare, på samma sätt som ett incitament till en trevlig informationsbärare om vad som är rätt och fel, så är det här också en informationsbärare som säger ta med dig den här påsen, för att du kommer inte stöta på några papperskorgar här ute på vandringsleden, utan vi förväntar oss att du ska ta tillbaka ditt skräp. Och därför ger vi dig en påse. Många allmännyttiga bostadsbolag har också testat sorteringspåsar. Speciellt om man tänker på äldre lägenheter, äldre bestånd, mindre kök. Att förenkla för hyresgäster genom att ge dem till exempel sorteringspåsar. Finns ju att köpa också. Bara googla sorteringspåsar så hittar ni mängder av sorteringspåsar där ute som redan finns. Men man skulle ju vilja ha en lite skärgårdsbrandad. Men vi får se vad sanningen är. Vad framtiden har att utvisa. Vi går vidare. Ja. Här är ju en till. Liksom, en vad ska man säga, nackdel med skärgården och många turistdestinationer är ju att de är på ganska isolerade platser. Det är svårt att nå. Det är svårt att liksom göra akuta insatser när avfallssituationen ballar ur. Men en fördel med de här lite avlägsna destinationerna är att man har ganska bra kontroll på ingångarna. Alltså man vet, vad har folk för hemhamnar? Stavsnäs, där är det liksom högt tryck på fredag eftermiddagar när alla ska ut efter jobbet. Även Vaxholmsbolaget, deras båtar. Vi träffade ett par som faktiskt hade fått jättefin information om hur man ska bete sig ute i skärgården när det kommer till avfall. Och det hade de fått från det vandrarhem som de hade bokat. Och då inte på Sandhamn, utan det var någon annan av öarna. Men det finns en otrolig potential här i att vi har en ganska kontrollerad infrastruktur i termer av vart folk kommer in och ut ur skärgården. Så att informera när folk, ja men antingen är på väg att lämna fastlandet, hemhamnar som sagt, Vaxholmsbåtar, eller när de kommer fram till Sandhamn. Där skulle man ju verkligen kunna säkerställa en ganska hög ratio med hur många besökare som har fått rätt typ av information och kanske rätt typ av hjälpmedel för att göra det. Så här finns det mycket potential att utvärdera. Och så tar vi då den sista. Harmonisera kommunikationen på ön. Och det går ju tillbaka till det här hindret jag nämnde med att. Alltså spretigt. Jag känner mig så taskig när jag säger spretigt. Men det är många initiativ som kommer från en god plats. Men när man inte har liksom tänkt till vad är det vi faktiskt vill att folk ska göra, då kan det i besökarens ögon bli lite förvirrande. Hur är det jag egentligen ska bete mig? Så här ser vi ju en jättestor potential i att om man kunde gå samman med aktörer som vill ha ett rent Sandhamn där folk pantar sina pantburkar eller tar med dem hem och pantar dem på fastlandet, så kan man ju faktiskt titta hur skulle sådan kommunikation se ut. Och när en psykolog ska skapa kommunikation så är det i regel två saker vi gärna vill ha med. Det ena är ju, vad vill vi att du kära mottagare ska göra? Hur gör du rätt? Och det andra är, vad är det för konsekvenser? Varför är det viktigt att göra rätt?
Och det här kan ibland kännas som lite uppenbara saker, men min upplevelse är att folk behöver kontextualisera och påminnas och förstå. Så att faktiskt prata om att tack för att du lämnar din pant, för att då blir det lättare att hålla sandhand rent och snyggt. Eller lämna panten i KSSS blåa kärl, för då går ju panten faktiskt till deras ungdomsverksamhet. Det finns lite sådana budskap på de här fina blåa behållarna ska sägas. Och det är någonting som folk har lagt märke till och uppmärksammat. Så det här kan man, här finns det potential, kära åhörare. Eller bara som, ja, men har du pant här vid en sopstation, du ska panta det på Tempo eller KSSS blåa kärl. För hamnar i papperskorgen så finns det ju mindre plats för sånt som faktiskt ska vara i papperskorgen. Så bara tänka till med sin kommunikation så att den är enhetlig och att den för det första då, vad är det för beteende som vi vill att folk ska göra? Och påminner om varför det är så viktigt att göra det. Och det finns ju som sagt mycket kommunikation, så vi kan bara ta en liten snabb titt på tre exempel. Ni känner igen kändisen i mitten. Klassiska kärl, de här i mitten. Förut så var det ju förpacknings- och tidningsinsamlingen som utvecklade och tillhandahållde. Numera är det ju kommunerna och NPA, näringslivsproducentansvar. Vi har en liten uppmaning här vid servicehuset i Sandhamn. Vad man ska göra, vart man kan lämna batterier och så vidare. Och då längst till mitt vänster så har vi små uppmaningar innan på locket vid sopstationen på Lökholmen, tror jag att det här faktiskt är. Och där är man ju tydlig med informerat, snälla inte glas. Och det är ju bra, det är ett bra försök. Men här skulle man nog också kanske vilja säga att annat om till exempel aluminiumburkar. För det fanns några sådana där. Det gjorde det. Ja, så fyra förslag på vad man skulle kunna göra. Och jag vill verkligen bara säga, för att det är 50 personer som lyssnar här nu. Alltså, hör av er till Håll Sverige Rent om ni tänker, ja men vi vill göra den här ettan och tvåan. För vi kanske på Bohusläns skärgård. Men hör av er till Håll Sverige Rent och kanske fundera på, kan man testa det experimentellt? För vi vet ju faktiskt inte om de här hypoteserna är sanna. Utan man vill ju på något sätt utvärdera dem på ett korrekt sätt för att se om det här var ett bra sätt att adressera de hindren som vi såg. Och med det sagt, Linnea, take it away. Ja, tack så jättemycket Niklas. Och där har vi ju faktiskt också ett etablerat samarbete just på vi på Håll Sverige Rent när det gäller Bohuskusten där. Men jättebra förslag. Ja men fint, nu fick vi höra lite av de liksom förslag här som skulle kunna adressera de hinder då som besökaren upplever. Men vi har också tagit fram några förslag på hur liksom den befintliga då avfallsinfrastrukturen skulle kunna optimeras. Och vi ser dels att det går att liksom göra mindre justeringar kanske för att optimera då placeringen av de här pantkärlen. Både för att öka insamlingen men också att underlätta efterhanteringen. Problem med felsortering, det är ju också någonting som vi såg att det, liksom, att det blev problem när det inte fanns tillgängliga pantkärl utan bara kärl då, för kanske för restavfall eller annan återvinning. Och de platserna skulle ju faktiskt med fördel kunna utrustas med pantkärl. Här har vi ju sopgården som en lågt hängande frukt. Men det behövs ju såklart dialog med de som ansvarar för och sköter sopgården idag. Och det är ju genomgående för egentligen alla de här rekommendationerna. Att här krävs ju kanske mer samarbete och dialog med andra aktörer för att kunna genomföra åtgärder. Och där det inte är möjligt då att ställa ut pantkärl så bör det då finnas tydliga uppmaningar om var man kan lämna sin pant, precis som det du var inne på Niklas. Här slänger vi inte sånt som går att panta, kärl för pant kan du hitta här, också en angiven plats till exempel. Ett annat litet tips är då att pantkärl bör placeras i närheten av en papperskorg eller där det finns annan möjlighet att slänga sitt avfall. För det här var någonting som vi observerade under de här besöken. Om vi ser bilden till höger så är det ett pantkärl som står lite för sig självt. Inte i närheten av någon annan papperskorg. Och då har besöken helt enkelt använt det här pantkärlet som en papperskorg och inte ett pantkärl. Men står det som det gör till vänster istället, att precis i närheten av en papperskorg, ja, men då är det enklare att göra rätt här och skräpet hamnar i papperskorgen och burkar och flaskor förhoppningsvis i pantkärlet. Och för att kunna göra sig av med panten på rätt sätt på olika delar av ön så ser ju vi också att det kanske skulle kunna fungera att ha sådana här
pantrör på papperskorgarna. Det vi ser till vänster här är en exempelbild. Och till höger så är det då en bild som vi tog ute på Sandhamn. Där vi ser en papperskorg där någon har slängt då en vanlig pantburk där om man tittar noga. Och om det nu finns, kanske inte jättemycket pantletare, men det finns ändå barn och unga som har sett sig i sopgården och liksom sticker ner händerna i de här containerna. Så om det nu finns personer som letar pant och vill panta dem i livsmedelsbutiken, så är ju pantrar ett enklare, bättre och mer säkert då sätt för dem att samla in pant och panta. Ja, och den sista uppmaningen som vi skulle vilja skicka med här är då att vi ser att vi gärna skulle kunna få bli en bredare samverkan runt systemutmaningar. För visst kan vi hålla på och göra vissa mindre förändringar, men insamlingen av pant på Sandhamn och i övriga skärgården så som den ser ut idag har ju utformats och anpassats efter lokala förhållanden. Och det finns väldigt många hinder på systemnivå som inte kan lösas av en enskild aktör eller vi som har gjort den här studien, utan liksom kräver väldigt mycket bredare samarbete än så. Så återigen så vill vi bara liksom lyfta att vi inte är först med på att peka på de här utmaningarna. Det är väldigt många aktörer som är engagerade och gör bra saker, arbetar aktivt med frågan om avfallshantering i skärgården. Värmdö kommun, andra skärgårdskommuner, Länsstyrelsen, Skärgårdsstiftelsen och Returpack som några exempel här då. Men som ett av stegen i liksom det fortsatta arbetet här med att främja en ökad insamling och återvinning i skärgården, men kanske också andra platser med liknande utmaningar, så kommer vi samarbetspartners att bjuda in då olika intressenter till någonting som vi kallar för ett idélabb. Och där vill vi liksom både identifiera utmaningar men också utforska möjliga lösningar tillsammans. Och det här ser vi kan vara relevant och intressant, inte bara för aktörer som kanske verkar i skärgården utan också de som delar de här utmaningarna med ett periodvis högt besökstryck och en begränsad infrastruktur. Så här vill vi verkligen tillsammans sträcka ut en hand och förhoppningen är ju att Idélab kan stimulera en vidare dialog och öppnar upp för den här bredare samverkan då som vi efterfrågar med nyckelaktörer som på olika sätt då kan bidra till en förbättrad pantinsamling, avfallshantering och minskad nedskräpning i den här typen av miljöer. Och det sker ju faktiskt väldigt mycket förändringar i vår omvärld hela tiden. Så en idé som inte var genomförbar för ett eller två år sedan kanske är genomförbar idag. Så vi tror ju att de här riktigt bra idéerna, att de kommer fram när vi är många som sitter tillsammans med olika perspektiv och kunskap på en gemensam utmaning. Och nu såg jag i chatten här att det var några som sa, vi är gärna med, jättekul. Tycker du som lyssnar att det här är intressant så hör jättegärna av er till mig. Eller om ni har en kontakt direkt på KSSS eller Coca-Cola så hör av er till Olivia, Stefan eller någon annan som ni känner där. Ja, det var egentligen det som vi hade att säga om den här studien. Och nu finns det ju lite tid för frågor också. Jag såg att det har kommit in ett gäng. Också någon som sa, bra, vad bra med en sorteringspåse för båtar när du presenterade den idén, Niklas. Men har jag mina kollegor här, Micke och Joakim, vill ni kolla lite, styra frågestunden här? Ja, men absolut. Tack så mycket Linnea och resten av gänget för en bra presentation. Vi har ju hållit lite koll här på chatten och vi har fått in några kommentarer, några frågor. Och först ut så har vi en fråga från Emma som inte är relaterat just till det här problemet som vi beskrev just idag, utan kanske någonting mer närliggande då. Husbilsturismen, den har ökat de senaste åren. Och då tänker Emma på de som står på andra platser än på liksom campingarna och ställplatserna. De har ju ofta problem med vad de ska göra av sitt hushållsavfall och det påverkar ju liksom papperskorgar och det blir felsorterat och lite kanske det som vi ser även i skärgården och i båtlivet. Men en fråga till då är ju hur gör folk för att förhindra att den typen av avfall hamnar i naturen eller osorterat, felsorterat på återvinningsstationen?
Jag tänker att vi inte riktigt har ett svar på den frågan just nu, men att det är en sån sak som vi gärna vill utbyta erfarenheter om. Därför att det här problemet känner vi ju såklart igen. Men kanske någon av er andra där, har ni en kommentar på den här frågan? Funderar på Niklas, har du stött på det här till exempel? Nej, alltså jag har ju sett på fenomenet och jag kan ju verkligen se problemet om man vistas i miljöer där det inte finns kärl, eller där om det finns kärl så är det ju våra klassiska papperskorgar. Och där, det vet vi ju alla, där ska det ju inte hamna vare sig pantburkar eller förpackningar. För det finns ju förpackningsinsamlingsstationer. Men nej, jag har inte fördjupat mig i det problemet så värst mycket. Det som vore intressant är ju att se om det ändå finns. Okej, det här är ett problem för de som stannar utanför campingar. För på campingar finns det oftast bra infrastruktur. Men det skulle vara egentligen intressant att se, finns det några kluster av de här då inofficiella campingplatserna för husbilsägare? Att kanske börja studera om inte annat. Eller att i alla fall gå och titta, ja men, göra era klassiska plockanalyser och se hur ser problemet ut. Så blev vi också lite nyfiken på, givet konceptet vi hade här med Sandhamn, kommunicerar vi ingången? Finns det något motsvarande när det gäller den här typen av turism? Mm. Men som ni hör, jag har mer frågor än svar. Ja, kanske jag får bara slänga ut en sån där kommentar på det också då. Alltså just den här tanken om pay as you throw, liksom, att om det är på privata ställen då kanske man kan försöka få till något sådant. Sen hjälper ju inte det med de som inte vill betala för sitt avfall. Men det kanske finns ändå en andel av gästerna som vill göra rätt för sig och som skulle kanske kasta det mot en avgift om det fanns möjlighet att göra det. Toppen. Ska vi hoppa in på nästa fråga som kommer från Jessica som handlar om att i miljöhusen hos bostadsrättsföreningar och hyreshus så finns det bara metallinsamling, det vill säga inte någon pantkärl som oftast. Detta gör att man hemma ofta slänger då kanske sin aluminiumburk som ska till panten i metallinsamlingen. Kan det vara så, det är kanske en fråga till Niklas igen, kan det vara så att man känner att man gör nästan rätt och nöjer sig med det? Ja, alltså där, jag vet inte om det är Olivia eller Linnea, men vi har ju, alltså, när det gäller panten så är det ju ändå så att vi är ju väldigt bra i Sverige. Och anledningen till att vi har gett oss in i Sandhamn här är ju för att där är man kanske lite sämre än genomsnittet. Jag blir lite sugen på att fundera på om det här är ett problem överhuvudtaget. Så kanske det finns lite anekdotiska bevis för att det hamnar pant i metall. Men det är såklart det. Jag vet inte om vi har med oss. Jag tänker att vi kanske har med oss någon från ett bostadsbolag som vill flika in här och se om det här är ett liksom omfattande problem i bostadsområden eller liksom när man sorterar hemma. Men man skulle ju kunna tänka sig det. Och jag tror också att det kanske är viktigt att någonstans i en kommunikation också att förklara för individer att vad som händer med liksom förpackningar om man lägger dem i olika liksom återvinningskärl. Att liksom varför är det viktigt att faktiskt panta burkar och flaskor och att de inte hamnar i metall- och plaståtervinningen till exempel. Så det kan ju också vara någonting som vi jobbar vidare med. Och här är en kommentar från Cecilia som jobbar på hyresbostäder i Norrköping. Och hon skriver att ja, vi ser mycket burkar i metallkärlet. Man tror att man gör rätt. Ja, se där. Mm. Ja, då finns utrymme för förbättring. Jag ska också säga att vi har en hand uppe. Har ni noterat den, Micke och Joakim? Nej, det har vi inte gjort. Så att då kanske... Vi har Ulrika här då. Palmblad. Vi släpper in Ulrika här då. Ställer sin fråga. Jag vet inte om det är en fråga. Jag tänkte mer bara säga att jag representerar ju Skärgårdsstiftelsen som är jättestor mark- och fastighetsägare ute i skärgården. Och vi har ju jätteutmaningar med det här framåt och ser ju att vi ligger långt. Jag såg att Skistar hade gjort tumme upp här och jag håller med. Det är klart vi är på.
Men jag ska säga att fjällvärlden ligger långt före skärgården när det gäller just de här frågorna. När jag har varit uppe långt upp i norr och träffat de som tar hand om naturreservat där uppe, så förstår de inte vad vi menar när jag säger att hur gör ni med soporna? Och då sopor, de tar man ju med sig hem. Det är klart att man inte slänger sopor ute på kalfjället. Och någonstans så är den här miljön som vi alla verkar i då när vi pratar om skärgården, den är ju faktiskt våra kalfjäll. Det här är miljöer långt, långt ut i skärgården. Och man måste börja jobba med att man måste ta med sig de här soporna man tog med sig. De kan man ta med sig hem igen. Alltså har man plats i båten när man åker ut, så har man också plats i båten på vägen hem. Och det som händer också, apropå, det är också en stor utsläppsfråga det här. För att om du inte tar med dig dem hem på din egen båt, så kommer det komma en annan båt efter dig och åka exakt samma väg som du har åkt och hämta dina sopor. För de måste tillbaka till fastlandet. Så att igår så var jag på möte med Transportstyrelsen och Båtmiljörådet och Säkerhetsrådet som de har. Och jag skulle vilja se även kanske KSS, jag tänker Stefan, vi kan ha en liten dialog om det. Men att ni också blir inbjudna där. Där tittar vi nu på, vi har ju haft den här sluta tanka havet. Och jag ser att vi behöver jobba med tre saker framåt. Det är sluta tanka havet, sluta kissa i havet och ta med er soporna hem. Om vi får till det, då kommer vi ha ett riktigt hållbart båtliv framåt. Det var det. Härligt, tack för det. Jättebra inspelet. Och det är ju precis det vi vill åt med ett sånt här dela. Att vi liksom kan samla olika aktörer. Och nu som du nämnde då, liksom Skistar eller andra som liksom verkar uppe i fjällmiljöer där de har kommit långt i den här frågan. Så vi liksom delar de här kunskaperna och erfarenheterna med varandra också. Stefan, när riktar du upp handen? Ja, jag tror också att det var en annan hand uppe, men jag tar chansen i alla fall. Och Ulrika, det är ju fantastiskt, ni är ju så stora aktörer där ute. Och många upplever nog när de kommer till Sandhamn att de kommer till fastlandet. Så att vi hanterar ju en midsommar, säger vi så, på midsommarafton. Så kommer man hit till midsommardagen, ska man till Sandhamn, och där dumpar man 5 påsar med avfall. Och det är ju så med många öar, både Möja och Utö och så vidare, som då är lite längre in, men fortfarande bedömer folk att det här är fastlandet. Så vi tar ju hand om enorma mängder sopor, eller hanterar det, kommer in i våran miljö, som också påverkar då givetvis Värmdö kommun, som också måste vara med i det här arbetet för att hitta ett system som kan vara hållbart, både skalbart och hållbart, men vi måste göra detta tillsammans. Linnea, vi har en replik från Ulrika här. Ja, jag ska sluta prata, men jag måste bara säga på att vi har psykologer med oss. Det här handlar ju om att vi måste ändra beteenden, och det måste bli lite skämmigt att gå och slänga sina saker långt ut i skärgården. Mm. Man måste börja jobba med just en beteendeförändring här, och det kan vi bara göra genom att jobba med kommunikation och att vi har samma budskap. Och jag tycker att det är jätteroligt, för båtlivet är med oss. De kryssarklubben och KSSS och alla de här stora aktörerna, båtunionen och så vidare, de ställer ju upp på det här nu. Och det känns jättebra, för vi kommer inte ha råd att ta hand om det här framåt. Nu pratar jag för kommunerna som jag såg här också. Vi kommer inte ha råd att fortsätta jobba på det här sättet ute i skärgården. Härligt, tack. Det blev nästan som en panelsamtal här i slutet. Perfekt. Har vi några fler frågor, Mikael och Joakim? Nej, fick ju en fråga från Susanne om hur mycket av det här är på engelska eller det mest svensktalande i Sandhamn. Men den svarade Stefan på att det mesta informationen är på svenska, och där kan vi bli lite bättre med ett gemensamt budskap. Och det är väl lite så det vi också har sett när vi har varit ute. Sen har vi inte fler frågor, men om det är någon som vill passa på så har vi några minuter kvar. Annars så finns väl vi även tillgängliga att kontakta framöver. Mm. Ja, nu har ni er chans att räcka upp handen här. Men annars så skulle jag bara vilja säga tack så jättemycket för att ni kom och lyssnade in, och tack för bra dialog här på slutet också, och kul att det är så många som är intresserade att vara med i den här dialogen framåt också. Jätteroligt. Vill Stefan och Olivia säga någonting innan vi tackar och säger hej?
Ja, men stort tack till dig, Linnea och Niklas, för en jättefin dragning. Tydligt, engagerande och jättekul att se engagemanget både i chatten och handuppräckningen. Jag håller med. Kul med den här paneldiskussionen på slutet. Och Niklas, du sa det så bra på en slide. I skärgården hjälps vi åt. Och i den här frågan hjälps vi åt. Och det är kul att många nappar på det. Så stort tack för din dragning. Tack själva. Och jag tycker att det låter som alldeles utmärkt. Märkta slutord, så jag passar där. Tack. Fint. Ja, men som sagt, den här rapporten la vi i en länk i chatten. Så kika gärna på den och sen så hörs vi vidare framöver helt enkelt. Ha en fortsatt fin dag. Tack så jättemycket. Tack allihopa. Tack så mycket. Tack.